Hallå? Ja, varmt välkomna till Kommunförbundet Skånes seminarium. Tillsammans är vi starka, men vilka är vi? Jag heter Kent Mortensson och är ordförande i Kommunförbundet Skåne. Och det är ju alltid en utmaning att vara först ut här, men det har ju också sina fördelar naturligtvis. Ni ska känna er än en gång varmt välkomna. Vårt seminarium kommer att handla om mänskliga rättigheter och belysa vikten av ett konkret och tydligt arbete med att stå upp för alla människors lika värde. Ett medvetet utvecklingsarbete för att bredda innanförskapet. Flera kommuner i Skåne har lyft behovet av och uttryckt önskemål om också om kompetensutveckling och stöd i arbetet för att bedriva verksamhetsutveckling som bygger på en värdegrund som genomsyras av normkritisk analys och allas lika värde. Och detta speciellt för att kunna minska det glapp som finns mellan de visionära målen och det praktiska, konkreta arbete som bedrivs ute i kommunerna. Men naturligtvis är det så att det här är inget arbete som drivs av sig själv. Och därför har Kommunförbundet Skåne sedan ett par år tillbaka nu tagit den bollen och anställt en särskild värdegrundsutvecklare som bland annat har som uppgift att utbilda chefer och strategiska nyckelpersoner i våra kommuner kring detta viktiga kunskapsområde. Vad det konkret innebär, det kommer ni att få ta del av och få exempel på här under vårt seminarium idag. Hur kan kommuners verksamhetsutveckling gå från planer till medvetna och konkreta förändringsprocesser? Normkritik är ett analytiskt verktyg som kan hjälpa verksamheter att verkställa visioner och riktlinjer kopplat till lagstiftning som till exempel diskrimineringslagen. Bakom varje diskrimineringsgrund döljer sig normer som möjliggör diskriminering och omöjliggör inträde i innanförskap. Vi i kommunerna har ett stort ansvar att se till att våra kommuner fungerar för alla människor som befinner sig inom vårt geografiska område. Och naturligtvis frågan sen, hur kan vi bli möjliggörare i detta arbete? För det tror vi att det krävs ökad kunskap och kompetens för att driva just en förändringsprocess. Och det går inte att arbeta med ett perspektiv i taget. Det krävs ett helhetsgrepp där alla perspektiv lyfts på en och samma gång och i ett sammanhang. Det krävs ett långsiktigt och kontinuerligt utvecklingsarbete som måste drivas med stor tydlighet och en stor portion envishet om vi menar allvar med att arbeta för allas lika värde och för mänskliga rättigheter. Och med de här korta inledande orden så ska jag med varm hand lämna över ord och bild till Kommunförbundet Skånes egen värdegrundsutvecklare, Linda Levå. Och varsågod Linda. Jag tror att vi ska börja med en film om jag nu är rätt underrättad i detta. Tack så länge. I backspegeln ikväll. Vilka var vi år 2016? I dagens avsnitt ska vi göra en tidsresa bakåt i tiden till år 2016. En till synes klumpig och orättvis tid kan vi tänka idag. Men hur tänkte en dag? Hur såg det ut i Skåne och i Sverige 2016? Det här året, 2016, tjänade kvinnor fortfarande mindre än män. Kvinnor och män bar olika sorters kostymer.
det var i det närmaste omöjligt för en cisman att på denna tiden till exempel kunna använda sig av en skön klänning en varm sommardag. Kvinnorna var något friare i sitt klädval, men gamla myter om att vissa plagg gav tillåtelse till vissa brott levde dessvärre kvar i en del människors verklighetsuppfattning och i lagstiftningen. I Sverige 2016 fanns det lagar som försökte begränsa dessa mytbildningar som vid denna tiden fortfarande skapade utanförskap och orättvisa. En av dessa lagar hette diskrimineringslagen. På den här tiden diskriminerades nämligen individer och grupper i samhället av 7 olika anledningar. Det kunde handla om att endast en färg på huden eller en sorts funktionsfullkomlig kropp var representerad. Ett sätt att vara människa på verkade ge fler fördelar än andra sätt att vara människa på. Det kunde till och med handla om att personer vars förmåga att älska och känna attraktion för fler kön än ett ansågs onormala och tvingades komma ut ur en garderob. Det låter ju väldigt gammeldags i våra öron. Men en får komma ihåg att på den här tiden hade vi inte kommit så långt i måluppfyllelsen av FNs deklaration om alla människors lika värde. 2016 var en tid när inte ens barnkonventionen var lag i Sverige. Detta var ett Sverige där vuxennormen regerade. Nya och färska människors idéer och kompetenser togs i denna tid lika dåligt tillvara som solenergin. Årsrika personer ansågs förbrukade och återvinning av kunskap hade inte nått samma genomslagskraft som återvinning av sopor. I mitten av 10-talet var det inte ovanligt att det bara fanns 2 val, kvinna eller man, när en skulle informera om vilket kön en hade. I vissa extrema fall hjärntvättades barn i skolan genom att endast få lära sig om manskungar, mansvetenskapsmän, mansförfattare, manskompositörer, manskonstnärer. Detta gav upphov till generationer av chockade barn som blev till vuxna med stora kunskapsbrister. I Sverige 2016 var innanförskapets diskriminering så stor att Sveriges utveckling framåt var i fara. På den här tiden kostade utanförskapet miljarder. Det kunde skilja 7 år i medellivsålder mellan vissa stadsdelar i vissa städer. Och 17 kvinnor blev mördade varje år av en mansperson som de haft en relation till. De här åren blev Sverige berikat med tusentals nya kompetensbärare från områden i världen som drabbats av krig. Samtidigt pågick en ängslighet gällande vilken väg Sverige skulle ta. Skulle Sverige sluta sig och hålla fast vid det gamla? Eller skulle Sverige sluta med mytbildningar om vissa grupper och omfamna framtiden? Vid den här tiden började Kommunförbundet Skåne stödja Skånes 33 kommuner i normkritisk verksamhetsutveckling. Cred till Alexander Olofsson som står för tekniken i den här rafflande Hollywoodfilmen. Tillsammans är vi starkare, men vilka är vi? Det är precis det vi ska ägna den här stunden åt, att titta på ur lite olika perspektiv. Linda Lovå heter jag. Och när jag inte arbetar som reporter i framtidens backspegel så arbetar jag som värdegrundsutvecklare med normkritisk verksamhetsutveckling på Kommunförbundet Skåne. Sug på det. Normkritisk verksamhetsutveckling. Låter det flummigt?
Är det verkligen nödvändigt? Ja, är det korta svaret. Det lite längre svaret är de här loggorna. Ja, det är nödvändigt att arbeta med normkritisk verksamhetsutveckling. Att prata om värden och prata om värdegrunder. Om vi menar att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Om det är så att vi arbetar för att ingen får diskrimineras. Eller för att skolan ska främja förståelse för andra människor. Att vi ska ha en bättre folkhälsa, en jämlik hälsa för alla. Att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sitt liv. Om vi menar allvar med att vi vill uppnå de här visionerna så behöver vi ha ett ständigt pågående utvecklingsarbete kopplat till normer. Men för att kunna ha det så krävs det rätt så mycket mod. Och jag har den stora äran att få arbeta i en modig organisation som vågar lyfta upp de här frågorna så att våra 33 skånska kommuner kan få grotta ner sig och granska och rannsaka sina positioner i de här normsystemen. Så det vill jag tacka Ingela, Annika, Monica och Kent och alla andra på kommunförbundet som ger de skånska kommunerna den chansen och mig en möjlighet att få lov att prata med er i 30 minuter här på Almedalen. Vem är då de här alla människorna, alla barnen, alla kvinnorna, alla männen? Ett sätt att ta reda på det ur ett normkritiskt perspektiv, det är att vi granskar innanförskapet. Hur ser innanförskapet ut? Var bor de? Hur renoverar de sina kök? Vad äter de i sina kök? Hur motionerar de? Vem gifter de sig med? Vem bildar de familj med? Vilka markörer har de? Och vilka förgivetaganden gör innanförskapet om utanförskapet? I verksamhetsutvecklingssammanhang har vi en ganska stor vana och bred kunskap av att just granska utanförskapet, de där andra, de som vi ska få med in på något sätt. I normkritisk verksamhetsutveckling så behöver vi granska innanförskapet och oss själva. Vilka dörrar har vi öppna i vårt utvecklingsarbete och i vår verksamhet? Och vilka har vi eventuellt stängda? Det finns också en prislapp på det här trånga innanförskapet. Det kostar både pengar, hälsa och liv. På Idéer för livet så har ett gäng nationalekonomer räknat ut vad utanförskapet kostar i olika skånska kommuner. Läkarförbundet slår med jämna och ojämna mellanrum larm om den ojämlika hälsans konsekvenser. Vi vet om att det finns attityder som är kopplade till kön som ger icke-män sämre behandling än maskulinitetsföljande män. Vi vet också om att det finns riktade miljarder till olika vårdinsatser riktade till speciella riskgrupper som aldrig når fram. Och vi vet om att det också är en fråga som handlar om liv och död för vissa grupper. Där hbtq-personer, men framförallt transpersoner, är en utsatt grupp. När man pratar om normer så kan man koppla det till diskrimineringsgrunderna. Vi har ju en eminent diskrimineringslag. Varför har vi denna lag? Ja, det korta svaret är ju för att den behövs. År 2016 är det nämligen så att vi diskriminerar folk på 7 olika grunder. I alla fall 7 grunder som är lagstadgade. Bakom de här 7 diskrimineringsgrunderna så finns det ett gäng förgivetaganden.
ett gäng normer, ett system av antagande som bildar privilegier för vissa grupper och individer och som skapar hinder för andra. Om vi tar vilken norm som döljer sig bakom funktionsnedsättning så kommer det fram ett ord här som alla kanske inte använder sig av. Funktionsfullkomlighet. Har vi någon funktionsfullkomlig här i församlingen? De är inte så vanliga. Nej, och det är ju precis så det är med normer. Att normer är liksom inte skapade för människor. För människor är fyllda av nyanser och variationer och olikheter. Men normerna är kategoriserande. Just funktionsfullkomlighetsnormen är en ganska stark norm. Jag förutsätter att ni hör vad jag säger. Jag är inte riktigt, för jag har fått med mig två eminenta tolkar som jobbar på här hårt. Men jag förväntar mig att ni ser eller att ni kan stå ut med att jag rör mig mycket, att ni kan koncentrera er på det och så vidare. Funktionsfullkomlighetsnormen. Och bakom varje diskrimineringsgrund så finns det ett system av de här antaganden, de här normerna som kan vara bra att känna till när vi ska fatta professionella beslut i våra verksamheter. Det finns en maskulinitetsnorm, en cis-identitet. Ordet cis betyder, eller latin, och betyder på samma sida. Enkelt uttryckt så kan man säga att det är motsats till trans. När det gäller etnisk tillhörighet så har vi en vithetsnorm som ställer till det. Sekularitet och kristenhet. När det gäller sexuell läggning har vi en stark heteronorm. Och när det gäller ålder har vi vuxenhetsnormen. Vuxenhet. Vuxen. När är en vuxen? Har vi några åldersförslag? När pikar man liksom i makt och härlighet och privilegier när man är vuxen? 75 är ett bud. Har vi några fler bud? Ett ganska högt bud. 50. Ja, har vi någon undre, har vi inget spann utan bara 50? Ja, det kan man diskutera. Och förmodligen är det så att vi kommer inte fram till ett precist svar. Men det är viktigt att reflektera över vilka gräddfiler, vilka ingångar som det är enkelt att ta sig in i, huruvida man normföljer och var det kan finnas svårigheter. Och då kommer vi osökt in på intersektionalitet. Intersektionalitet är ett kanske ett komplicerat ord för någonting som vi har känt till rätt så länge. Det vill säga kunskapen om att diskriminerande strukturer tycks samarbeta med varandra. Om jag bryter mot en norm och bryter mot en till så är det ännu lite skavigare och kan ibland vara ännu lite tuffare utmaning i olika sammanhang. Det handlar om att man inte enbart kan ha ett favoritperspektiv. Ni vet den här metaforen med nu tar jag på mig mina genusglasögon och så ser jag allting utifrån kön. Så. Sen tar jag av mig mina genusglasögon och sen är allt som vanligt igen. Så funkar det ju inte riktigt. Utan när vi har anammat ett perspektiv så är det ju nästan som att vi genomgår någon form av ögonoperation och får en skarpare syn, eller hur? Och när vi ska arbeta med normkritisk verksamhetsutveckling så behöver vi ha ett intersektionellt perspektiv. Det duger inte att vi bara har ett par glasögon på oss. Hur mycket vi än älskar dem. Vi måste kunna behärska åtminstone 7 olika sorters perspektiv samtidigt. Plättlätt, eller hur? Ett annat hinder när man jobbar med normkritisk verksamhetsutveckling det är den här intresseföreningen. Normbevararnas intresseförening.
Har vi någon medlem därifrån? Eller om ni känner någon kanske? NBI kallas de för. Det är viktigt med föreningslivet. De ska såklart ha inflytande över våra verksamheter. Men just NBI, Normbevararnas intresseförening, de ska ha ett så litet inflytande som möjligt när vi professionaliserar våra utvecklingsprocesser. Normbevararnas intresseförening ingår vi ju alla i. Jag gör det. Om säg ett halvår, ett år, så kommer vi kunna lyssna på den här föreläsningen kanske. Och så kommer vi säga, och där hamnar hon i den fällan. Och där var hon normativ i detta. Och då har det skett utveckling. Det är bra. Och det behöver vi vara öppna och ödmjuka inför. NBI, akta er för dem. Om vi skulle ta och titta lite på de här normerna, bara så vi har ett litet hum om hur de kan se ut. Om vi bildgooglar, har ni gjort det någon gång? Annat än på er själva. För sig själv är en hemsk upplevelse. Men pröva bildgoogla på folkhälsa i Sverige. Då kan vi få upp de här bilderna. Vad ser vi här? Ett gäng glada, hoppande, vita, smala, funktionsfullkomliga personer. Man får också upp lite fötter. Då har jag ingen klockren analys på. Men de verkar väldigt filade. De är väldigt beige. Och till synes ganska unga. Bildgooglar vi vidare på hälsa så ser vi också den här bilden. Bilden av den heteronormativa kärnfamiljen med vit hud ute i naturen. Om vi ska spåra vithetsnormen, som är väldigt lätt att spåra, så kan vi titta på vad hudfärgat är för någonting. Vi kan också spåra vithetsnormen eller svenskhetsnormen i våra policydokument, i hur vi skriver fram saker. Vi kanske uttrycker oss som annan etnisk bakgrund. Annan etnisk bakgrund än? Eller andra kulturer? Andra kulturer än? Eller vår syn? Vår. Tillsammans är vi starka, men vem är vi? Det var det där med viet och våret. Och vad innehåller det egentligen? Vuxennormen då? Hur ser den ut? Ja, den kan manifestera sig i språket. Vuxenheten använder sig ofta av begrepp för att nedvärdera andra åldersgrupper. Det kan vara på sandlådenivå. Det är ju inget bra. Det är ju inte så att man tänker att på sandlådenivå där är vi kreativa och härliga. Eller att det är omoget. Det är inte heller bra. Eller fjortisaktigt. Och då har jag inte tagit med de åldersdiskriminerande uttrycken som är för oss som börjar bli äldre. Om det är tantigt eller vad det nu kan vara för någonting gubbigt. Det barnsligt enkla knepet mot ogräs. Det är så enkelt det här knepet så att till och med ett korkat barn kan utföra det. Eller det här barnsliga beteendet som de har i fotbollslandslaget. Eller jag menar damfotbollslandslaget. Eller när vuxenheten inte kunde bilda regering. Då var det inte bara tragiskt utan det var såklart också barnsligt. Vi har också den sekulära lite lagom kristennormen. Det heter den inte riktigt. Den sekulära kristenhetsnormen. Där normen i Sverige är att man inte är religiös. Att man hyllar vetenskapen. Och att man firar de kristna högtiderna, god jul, glad påsk. Och att det som är utanför verkar lite suspekt. Men ur ett globalt perspektiv, här har vi Culture Map, hittar ni Sverige. Det är min sann inte lätt, jag ska berätta för er, jag ska ge en ledtråd högst upp i hörnet. Den här kartan visar på världens länders inställningar till olika värdegrundsfrågor, bland annat religion.
Och där ser vi att Sverige sticker ut. Sverige ligger längst ut där alldeles själva som det mest sekulära landet i hela världen. Snacka om extremister. Vi kan spåra maskulinitetsnormen. Jag har gjort en liten skägganalys här. Det här skulle kunna vara bilden av en cis-person, det vet jag inte helt hundra, men som följer en maskulinitetsnorm där det finns en vithetsnormen, mycket privilegier. Vi kan också lägga på färg på huden här och så får vi andra förgivetaganden kopplat till maskulinitet och skägg. Finns det ett gott skägg och ett ont skägg? Och hur mycket får en lov att göra med det här skägget inom ramen för cis-normen? Vilka uttryck får en, blir en erbjuden när en ska befästa sin cis-identitet? Cis-normen är extremt stark. Det handlar om att vi kategoriserar människor. Vi träffar en person och så kategoriserar vi en dam eller herre, man eller kvinna, pojke eller flicka. Förutom de funktionsnedsatta, för de har liksom inget kön. Och så har vi ju heteronormen som vi tidigt genom prinsen och prinsessan och olika sagor får hjärntvättade, sa vi den här filmen. Blir det väldigt tydligt framskrivet från barnsnivå. Men också i våra blanketter. Det kanske är så att vi frågar efter mamma och pappa. Vi kanske frågar efter man eller kvinna i våra blanketter. Det finns andra sätt. Det här med att spåra normer. Det är ju självklart ett pågående arbete. Jag är helt övertygad om att ni sitter med mängder av kunskaper kring det. Både privata och personliga när ni själva har skavts mot olika normer. Men även professionellt när ni har sett konsekvenser av hur ett trångt innanförskap kan se ut. Ett sätt att arbeta kontinuerligt med de här frågorna är den här modellen som vi arbetar med på Kommunförbundet Skåne. Så sant-modellen. Så sant-modellen togs fram efter 8 års arbete i Malmö stad. Då utvärderades den och utvärderarna Contigo kom fram till att de här 6 delarna gör skillnad i ett utvecklingsarbete. Man behöver ha motivation i personalgruppen för att ha kraft och mod att orka driva det här arbetet. Vi behöver formulera en plan. Planen ska vara orienterad bland barn och unga. Barn och ungas inflytande är avgörande i den här processen. Det är de som är framtidsbärarna. Därefter utbildas, fortbildas hela personalgruppen utifrån planen. Planen implementeras och sen ska den revideras för att sen ta fart på nytt. And it goes on and on and on. För så är det ju med värdegrundsarbete. Det blir ju aldrig klart. Men det är ändå viktigt att ha ett målstyrt arbete i detta. För annars blir det för flummigt och för luddigt. Och vi vet aldrig riktigt när vi gör några framsteg. Så det är bra att ha en modell att hålla sig i. Hur brukar då kommuners arbete med värdegrundsutveckling se ut? Ibland händer det ju att våra planer och visioner och policyer och lika behandlingsdokument samlar sig i en liten grupp som hyllvärmare. Kanske inte i de kommunerna som ni kommer ifrån, men på en del kommuner som jag någon gång har besökt så har detta inträffat med hyllvärmeeffekten. I kommunerna så har vi uppdrag att följa riktlinjer och policyer. Vi ska följa de lagar och övergripande mål och de styrdokument som har tagit fram. Det är det vi är ålagda att göra, det är det vi får betalt för att göra.
Vi får också betalt för att arbeta systematiskt och med kontinuitet. Och att verkligen arbeta mot den här hyllvärmeeffekten. För hyllvärmeeffekten den är, skulle jag säga, lika farlig som växthuseffekten. Håller ni med mig? Ja, ja det gör ni. Därför att den här hyllvärmeeffekten den gör att det händer ingenting. Vi blir helt mätta och trötta och matta på de här planerna som ska tas fram och visioneras kring. Och så tappar vi fart i själva implementeringsarbetet. Vi behöver bli lite bättre på att processleda vårt värdegrundsarbete, vårt normkritiska värdegrundsarbete. Och det är det många kommuner i Skåne som har gjort. Bland annat genom Så sant-modellen. Vi har haft igång ett projekt som heter Så sant Skåne. Som är ett samverkansprojekt mellan Kommunförbundet Skåne, Region Skåne och Malmö stad. Det är ett projekt för att sprida Malmö stads erfarenheter ut bland de övriga kommunerna i Skåne. Vi har nu 82 utbildade nyckelpersoner. Och med nyckelperson menar jag en person som har gått igenom 6 heldagars utbildning av mig i Så sant-modellen och i normkritiska analyser. De här personerna, 82 personerna i 20 kommuner, har då ansvar för en verksamhetsutvecklingsprocess i sin kommun. Vi kommer att köra en ny utbildning nu till hösten. Där den nyckelpersonsutbildningen kommer också att få stöd av ett nytt material som jag håller på att ta fram nu, släpper till hösten. I det materialet så kommer det även finnas ett spel. Ett normopol. Sprillans nytt som vi har tagit med till er idag. Ni kommer kunna få lov att ta med er ett sånt spel, ni som är här idag. Annars så kommer det här materialet att det här spelet att finnas i det här nya materialet. Normopolet är ett sätt på ett litet lustfyllt, lekfullt men allvarligt sätt att synliggöra de privilegier som normföljare besitter. Och det här spelet har jag gjort tillsammans med Magnus Gustafsson. Fantastisk layout på spelet har han bidragit med här. Så plocka gärna med ett sånt sen. Så sant Skåne. Vi har utbildat 82 nyckelpersoner. Det händer massor i de skånska kommunerna. Vi kan ta ett exempel. Trelleborg till exempel. Där håller de på en skola nu och tittar över mottagandet och övergången mellan förberedelseklassen och den så att säga, vanliga klassen. Vi har i Malmö stad ett spännande projekt med skolområde autism där man tillsammans med sin specifika elevgrupp har tagit fram ett innehåll i sin undervisning om sexualitet, jämställdhet och lika behandling. Vi har också ett exempel från Båstad, Förslövs skola. Som har 6 utbildade nyckelpersoner i Båstad kommun. De har i Förslöv från F-klass upp till 9:e klass gjort så kallade SWOT-analyser. Tittat på styrkor, möjligheter, hot, hinder på varje diskrimineringsgrund. Hur arbetar vi med funktionsnedsättning? Hur arbetar vi med etnicitet? Det här har lärare, skolpersonal och elever tillsammans granskat för att få en bra baseline för sitt fortsatta utvecklingsarbete. Föredömligt. Och så har vi den stora lyckan att ha med oss 2 representanter från 2 kommuner i Skåne. Så jag vill välkomna upp Ingrid Berg-Brynje, enhetschef i Båstad kommun och Mattias Henjus, presschef i Helsingborgs stad. Och applåderna dånar i Almedalen. Toppen. Ja, funkar era myggor nu? Det vet vi inte. Jo, det låter jättebra. Gör de säkert. Ja, bra. Ja, men då börjar vi prata lite med dig, Ingrid. Mm. Båstad,
Vad finns det för givettagande kopplat till Båstad, skulle du säga? Båstad är ju en rätt så intressant och var väldigt var hög volymen. Nej, du hörs så utmärkt bra, eller hur? Båstad är ju en intressant kommun. För de allra flesta så är det ju en kommun, en sommarkommun med många sommargäster som kommer. Det är tennisen, det är många höginkomsttagare och det är mycket fest och glam. Men den vanliga vardagsbåsta är någonting annat. Det är en kommun med 14 000 invånare som då består av en liten del akademiker och egna företagare, men den största delen jobbar inom servicenäringen eller inom lantbruket. Mm. Där finns barnfattigdom, vilket man ju naturligtvis inte alls tänker sig. Det är en ganska fattig kommun, det tänker man ju inte heller. För alla de som är där, de 70-90 som är där under 4 veckor under sommaren, de bor ju inte där, utan de har bara sommarställen där. Så det är inga skatteinkomster. Det är en kommun som har tagit ett stort ansvar vad det gäller att ta emot både ensamkommande och långt innan det blev en lag. Och man har också 2 boenden för asylsökande. Så att man tar ett stort ansvar, tycker jag, i kommunen. Man har byggt upp ett väldigt fint och bra HVB-hem, alltså i kommunen, som då har blivit en... någonting, ett föredöme för andra kommuner som man kommer att titta på. Mm. Detta vet man inte, tror jag, om Båstad. Detta är ett Båstad som inte de flesta Båstad känner till. Båstad lite ifrån den glammiga tennisveckan. Precis. Vad har ni igång för värdegrundsutveckling i Båstad nu? Ja, det stora värdegrundsarbetet, vi har ju igång såklart de Susanne nyckelpersonerna som är utbildade, och det är ju då främst på en skola. Det är 2 skolor kan man säga, det är gymnasiet och så är det då Förslö skola som har utbildat nyckelpersoner, och jag försöker ju då påverka så att man ska utbilda fler på de andra skolorna också då. Det arbetet är ju igång. Sen har vi ju förutom det så har vi ju då också haft ett projekt tillsammans med Bjuvs kommun i ett projekt som var baserat på pengar från Socialstyrelsen, där vi har gått en HBTQ inte certifiering men en HBTQ-utbildning tillsammans, och det är ju elevhälsan i Båstad och Bjuvs kommun då, som har gått denna tillsammans. Just det, för RFSL Skåne. RFSL Skåne är det som höll i det. Och det var då 4 dagar, halvdagar tillsammans som vi... Och där är ju ett utvecklingsarbete på gång i detta då. Jag är då chef för något som heter Stöd och utvecklingsenheten, som är elevhälsan bland annat. Så det är ju elevhälsopersonal och lite till. Men de jobbar ju tajt tillsammans ute på skolorna, med skolorna. Det jag kan då, eller det som jag har möjlighet att påverka, är ju att se till så att, eller försöka fortbilda, kompetensutveckla då min enhet eller den personalen, för att sen de ska kunna vara motorer eller ute på skolorna, tillsammans med skolorna. För där gör elevhälsan en viss skillnad tillsammans med lärare och elever. Så kan man ju säga. Alltså, elevhälsans uppdrag är ju att jobba med diskrimineringsgrunderna och att jobba med inte bara elevhälsan, det är ju hela skolans uppdrag, men att jobba med allas lika rätt till utbildning. Och det är ju detta handlar om, tycker jag, mycket. Verkligen. Så att det är ju liksom nyckeln och det centrala, tycker jag, i vårt uppdrag. Och barnperspektivet, absolut. Vad tror du det gör för skillnad för barnen i Båstads kommun eller i Förslövskolan när man nu driver ett sånt här arbete? Alltså, det som är så fantastiskt bra, tycker jag, då, med Susanne-modellen är ju då att man arbetar ju tajt med eleverna. Så man har ju en delaktighet. Alltså, eleverna är ju med och skapar, och det är utifrån deras perspektiv som man ju då någonstans lägger upp den grund för hur man ska arbeta med det normkritiska arbetet. Och det är inte alltid vi gör det.
faktiskt. Vi jobbar, det är ett uppdrag som finns i läroplanen och så här, men det är inte alltid vi jobbar tajt med eleverna i de här frågorna. Så det gör en himla skillnad, för att då vi fångar dem och de är med och de styr och vart vi ska lägga vårt kryt på eller vilka frågor som är viktiga och så här. Superintressant. Ja. Keep up the good work, ja, i Båstad. Tack. Och ni gör ju också ett jättebra jobb i Helsingborgs stad, Mattias Hennius. Ja. I många frågor. I många frågor. Och den frågan som är den viktigaste frågan. Får man sticka ut hakan och säga så? Absolut. Ja, i det här sammanhanget, i det här rummet får jag väl det. Ja. Ni har ju igång ett spännande värdegrundsarbete också. Men jag skulle vilja vi börjar titta på hur ser innanförskapet ut i Helsingborg? Där får jag ju citera Båstad och Ingrid då, att vi har ju samma utmaningar som alla andra städer i Sverige. Så vi har ju rättvisa, orättvisa, alla slags människor även hos oss då. Men jag tycker om man ska titta på den positiva sidan så känner jag liksom i staden som organisation så känner jag att det finns en riktigt genuin vilja att se liksom olikheter som en tillgång. Det känner jag verkligen. Va? Men sen kan jag säga också att som alla organisationer, du sa det ju själv, så har vi också såklart en massa normer som styr vår verksamhet, synliga och osynliga. Så det får vi jobba med. Och då kan man säga att det är inte specifikt för Helsingborg, men vi får jobba där vi står med våra saker. Så ska vi liksom bredda då innanförskapet, så får vi ställa oss ett antal frågor. Vad liksom, är vi medvetna om att vi också styrs av normer till exempel? Va? Så vi ställer frågorna, jag vet inte om vi har svaren, men frågorna ställs i alla fall. Det är ju en bra bit på vägen att börja ställa frågorna. Jag ställer några frågor till. Mattias, vad gör ni för att innanförskapet ska bli öppnare? Men jag tror att grunden är kanske just den här medvetenheten om att normer styr, som du också har pekat på då. Men jag skulle vilja påstå att det finns att säga att vi ändå drivs i staden av en slags nyfikenhet att utveckla oss själva, både som arbetsplats och stad, och att det är en naturlig del. För vi har i Helsingborgs stad nämligen en fantastisk sak. Vi har en vision som heter Helsingborg 2035, som har då en vision som är antagen i bred politisk enighet. Och i den här visionen, den beskriver alltså hur ska Helsingborgs stad vara år 2035. Och där finns ett antal kapitel och områden, och ett sånt kapitel är just den gemensamma staden. Så det är väldigt liksom bred bas att stå på. Sen jobbar vi dessutom med ett livskvalitetsprogram, som begreppet livskvalitet, och plan för lika möjligheter som vi nu pratar om är ju en del i detta livskvalitetsprogram. Och sen det tredje benet är att vi pratar väldigt mycket om att tänka nytt och innovationer. Så att jag ser det här som på något sätt, det ligger ett fokus på att se olikheter inte som ett problem som ska lösas, utan som en genuin tillgång. Och det känner jag att vi faktiskt gör. Så. Och ni har ju haft ett väldigt speciellt sätt, ett speciellt bra sätt, vågar jag påstå, att ta fram den här planen för lika möjligheter i Helsingborg. Det närmaste intersektionella sättet att ta fram en plan på som jag har stött på faktiskt. Precis, och då kan man säga att vi har ju valt att lägga liksom allt i en plan. Och när jag säger allt så är det då samtliga 7 diskrimineringsgrunder som du har nämnt här. Men även då alla de andra åtaganden som Helsingborgs stad har då i internationella samarbeten och sådana saker. Så allt ligger i en plan. Och sen finns det då liksom ett, vill jag säga också, ett fokus på de här frågorna. Just som jag säger, i stadens vision, livskvalitetsprogrammet. Och sen har vi då också rent konkreta saker. Du nämnde det också, att vi har då en samordnare, Maria Norberg, som är anställd hos oss. Så om hon hade varit här så hade inte jag stått här. Som också driver de här frågorna. Sen kan man säga då att om vi tittar på liksom arbetet med planen i detalj, så finns det en rolig sak också som Maria har berättat för mig, att när man körde igång arbetet med projektgrupper så såg man då att där sitter 7 stycken vita medelålders kvinnor, och redan där kom första utmaningen. Så det bildades också tidigt en referensgrupp med representanter från olika grupper i staden, från pensionärsråd till ung HBTQ. Och den här gruppen har också varit viktig i referensgruppen och kommer nu fortsätta under själva implementeringsfasen så att säga. Så kan man säga att planen är ju inte heller målet, utan det är liksom en del på resan. Så vi har bara börjat. Och faktum är att den här planen är nu ute på remiss, en bred sådan, fram till början av oktober. Så att det håller på liksom. Det är på G. Men också väldigt klockrent att göra den observationen. Oj, vi är en ganska homogen grupp
här. Vi behöver bjuda in fler för att få ett skarpare perspektiv och en bättre, ett bättre underlag i vår plan. Det är spännande. Vilken skillnad skulle du säga att, att ett normkritiskt förhållningssätt har gjort i det här arbetet? Jag skulle säga att det har gjort all skillnad, och första steget redan 2015 så genomfördes en utbildning med ett antal nyckelpersoner där ju inte minst Kommunförbundet var med, va? Och du personligen, ja, tror jag. Det var jag. Och just den här utbildningen i normkritisk analys som du nämnde har ju skapat en kunskap som hela projektgruppen har burit med sig under det här året då. Och allt vi har gjort har vi betraktat genom dessa glasögon du också visade liksom, med de kunskap vi har om normernas kraft och hur de faktiskt styr oss. Så att det har all skillnad, kan jag säga. Vad ser ni för framgångar för staden? Alltså om vi tar en liten framåtblick. När den här planen för lika möjligheter, när den kommer implementeras, vad kommer det göra för skillnad för Helsingborgsborna? Det är en bra fråga, och jag upprepar mig då och lyfter fram visionen igen då, Helsingborg 2035, där just den gemensamma staden är ett bärande element och en viktig del. Och då även livskvalitetsprogrammet och innovationsarbetet. Och tittar vi då på så att säga, ett breddat innanförskap, så är ju inte det någonting som vi ser som vi gör för att hjälpa någon, utan en förutsättning för staden att utvecklas. Mm. Så att om liksom människor mår bättre, fler vill stanna kvar och fler vill komma till oss. Och liksom ur den här mångfald kommer det massa bra idéer och kanske nya företag. Så är det här liksom en nyckel till tillväxt, hållbar tillväxt. Så det är liksom helt avgörande, tror jag. Och det är ju vi som gör det. Mm. För staden kan ju liksom bygga en plattform, lägga någon slags, skapa förutsättningar. Men det är ändå, staden är de människor som bor där och de måste liksom göra jobbet. Det är sant. Men vi kan tillsammans skapa bättre förutsättningar, klokare och mer skarpare förutsättningar för fler grupper. Jag tänker att Ingrid, du och jag, vi kan ju egentligen göra både en bakåtblick och en framåtblick. Därför att Ingrid och jag har arbetat ihop för 16 år sedan, då Ingrid var kurator och var en av initiativtagarna till ett av de första projekten som jag drev, Vi-projektet i Malmö. Och där handlade det ju också väldigt mycket om tillsammanskapet för att sen ta avsats ut i vuxenlivet. Vad skulle du säga att de erfarenheterna av att ha ett engagemang för de här frågorna, hur har det präglat dig som enhetschef för elevhälsan? Spelar det någon roll? Liksom, absolut. Det är ju det centrala, känner jag. Jag har ju brunnit för de här frågorna då, som sagt, alltid egentligen. Och det känns som en... Det är något som är väldigt viktigt att värna om och att arbeta med. Och också tänka, alltså att jobba lite utanför boxen. Så som vi gjorde i det projektet, att vi skapade något helt nytt. En ny metodik liksom, att jobba med det. Och det är så jag tänker att man måste arbeta. Både inom skolan. Skolan är ju en bra plattform att arbeta med de här frågorna. Men sen måste man kliva utanför och jobba övergripande i hela... Nu jobbar jag i en liten kommun och då kan man ju kanske mer tänka övergripande än när man jobbar i en större kommun. Men det här är ju frågor som där de häktar in i varandra. Så att det är absolut, det är ju centrala frågor i elevhälsoarbetet, skulle jag vilja säga. Och då får jag bara knyta an, för det som jag tycker är så himla trevligt är ju då det här kommunövergripande då. Det är att vi har ju då i Båstad fått en stor tillgång genom en medarbetare som ska jobba som då, eller som jobbar som integrationssamordnare, men hon vill ju utvidga det till att jobba mer mångfaldsinriktat. Filippa Schwanstein, som då har skrivit en bok om diskrimineringslagen. Så att hon jobbar ju då mer tvärsektoriellt då och involverar alla verksamheter. Så att det finns mycket man kan göra. Precis, och det är precis som Kent sa här i sin inledningstal om att det här arbetet med värdegrunden, det görs inte av sig själv. Utan vi måste jaga det och arbeta hårt med det. Tillsammans är vi starkare, men vilka är vi 2016? Det utvecklingsarbete som
som vi utför idag eller inte utför idag, det är det vi blir granskade av sen i backspegeln. Det vill säga att det är ett ansvar som förpliktigar. Vi kan bli vi med flera. Och tillsammans kan vi inte bara bli starkare, utan vi kan även bli normkritiskt skarpare. Och då vill vi avsluta det här seminariet. Dels att tacka så mycket för att Mattias Hennius kom hit, Ingrid Berg Brynje. Tack. Men vi vill också avsluta med en tänkvärd film som är framtagen i Helsingborgs stad av en artist som heter Stix. Och vi bara låter den filmen få lov att avsluta det budskapet. Och ta gärna med er ett normopol när ni går. Vi hänger kvar här en liten stund och spelar med som vill. Tusen, tusen tack. Jag vill att du ska veta att jag alltid kommer älska dig. Inte för vad du visar på vykort, men för vem du är. Det vill säga, jag älskar dig men är inte längre nykär. Det jag menar är att du måste våga se mera, fokusera, släng inte detta i periferin. För jag vägrar slänga sundets pärla till svin. Min stad har ett hjärteslag, min stad har en takt. I min stad finns hoppet kvar, i min stad finns förakt. Ser så mycket kontrast, våra liv som dag och natt. När vissa sitter på trottoarkanten, sitter andra på makt. Vissa pluggar i livets hårda skola, uppdelade i klass. Känner du någon som känner någon som kan ge dig en arbetsplats? Så många frågor, dialoger som cirkulerar i slutna cirklar. Ska du be om lov när en dörr är låst? Ska du sluta dyrka? Är du fast? Anställd? Hur kan du göra skillnad? Är du en etikett? Är vi skyltar? Kan du gå en mil i hennes klackar? Kan du stylta och få perspektiv över ditt liv? Var hittar du din styrka? Kom ihåg, du kan låna någons brillor men aldrig deras syn. Bara försök att känna staden från hans hy. Vad känner du igen dig i? Varit här hela livet men har varit en del av ett annat vi. Från hens kön när vi står i kön. Från en by, från ett krig, från ett hinder, från ett liv. Ilskan brinner när förutsättningar skiljer. Det rinner ner längs gatorna och ner längs kinder. I strama ramar, vad är det som ryms och vad är det som rymmer? Så varnar vi våra synder och våra dygder. Så mycket vi håller inom, inprogrammerat i vårt sätt. Är du en etta eller en nolla? Vem hörs, vem törs, vems hand vill du hålla? Var bor du? Känner du dig trygg? Är du glad? Ser du höga hyresrätter, hus i rad, synvillor eller en fasad? Och allt vi har är varandra, både välsignad och förbannad. Men du är inte vem du är. Du är hur du blir behandlad. Visa mig den här staden, jag menar allt smått och stort, allt gott och ont. Vad vill du göra med ditt liv och vad har du gjort? Av det du upplevt, utmaningar och hur du kommer runt det. Uppmaningar med förklaringar. Vi kan inte bara förvara människor. Vi måste låta dem testa, växa och få vara människor. För det finns små frön på planteringen som blomstrar och skapar känslor. Så stå på dig, mina vänner. Ditt liv är det som händer just nu. Så berätta för mig, Helsingborg. Vad tycker du?